och massor av härlig musik. Mer jul med Sveriges första kanal. Trevlig helg i ettan.
God morgon, mitt herrskap, och välkomna till Linköpings domkyrka, där Linköpings musikklasser ska lysa upp decembermörkret och roa oss en stund. Sankta Lucia, den kristna jungfrun från Syrakusa i Italien som blev martyr och som enligt senare legender blev flitigt uppvaktad av en hednisk yngling för sina otroligt vackra ögons skull. Så vackra att hon rev ut dem och skickade dem till honom på ett fat och blev av Gud belönad med ännu vackrare ögon. Som kristen skulle hon brännas på bål, men lågorna tog inte, och istället fick hon halshuggas och blev som sagt martyr. Sankta Lucia. Det är förmodligen den legend som har allra minst med vårt traditionsbundna Lucia-firande att göra. Under medeltiden så inledde Lucia-dagen julfastan. Det var en viktig dag. Då skulle höstens arbeten vara avklarade och julgrisen skulle slaktas. Alla skulle äta sig mätta inför fastan, så husmor gick upp mitt i natten och lagade till en stadig frukost med just stekt fläsk som främsta ingrediens. Det var en glädjens måltid, och runt de forna frukostborden skapade säkert många av de Lucia-traditioner vi har idag, som ju också blickar framåt mot jul. Thank you.
Staffan Stalledräng då? Ja, där finns den allra första martyren Stefanos med i bakgrunden. Men den medeltida legenden om Staffan berättar att han var Herodes stallknäkt som när han var ute och red och vattnade hästarna fick se Betlehems stjärna lysa, den som vittnade om Jesus barnets födelse. Och när Herodes fick höra det, då sa han: det är lika omöjligt som att den stekta tuppen på mitt bord skulle stå upp och gala. Och då stod tuppen upp och gol. Och stallknäkten stenades till döds. Stefan och Staffansdagen infaller ju annandag jul, så Staffan har egentligen mer med julfirandet att göra. Hästarna hade stått inne under helgen och behövde vattnas, och drängarna som gjorde det tog tillfället i akt att skaffa mat och dryck till en alldeles egen fest. Och för att inte komma tomhänta och bara tigga så sjöng de i gårdarna dit de kom och när de red. De var inte stjärngossar. Nej, stjärngossar, det var medeltida skolpojkar som vandrade runt i gårdarna och spelade små julspel. Men stjärngossarna tiggde också, både om mat och om pengar till sin skolgång. Till Källarknut, Källarknut.
Det är den mörkaste tiden på året nu. Inte undra på att Lucia också i gammal folktro förknippas med Lucifer och det onda som skulle hållas på avstånd med ljusfester och en rad ritualer som skulle förringa ondskans makt över människorna. Människorna längtar efter ljuset så här års. Så lite glada kan vi väl ändå vara åt att Stockholms-Tidningen 1927 anordnade en tävling där man korade en Lucia. Det blev Sveriges första offentliga Lucia-tåg. Det blev början på allt det lussande vi ser idag i hemmen och i skolorna och på arbetsplatserna och så vidare. Jag älskar adventstider. Jag tycker det är en period av ljus, glädje, värme och förväntan. Men vi kan stanna upp också. Åtminstone när vi tänder våra egna adventsljus. Stanna upp och skicka en tanke inåt, in i oss själva och fundera över vad vi vill, vad vi kan, vad vi förmår göra av gott. Både för oss själva, men också för andra. Stanna upp och lyssna på våra så välkända och högtidliga julsånger. Lyser med stjärnorna solen och stjärnorna.
Nu ska vi rikta blickarna framåt en stund. Mot Maria, mot Jesusbarnet i krubban i Betlehem och mot jul. Jesusbarnet spred ju så mycket ljus över sin samtid. Och visst är det fantastiskt att känna glädjen hos barn och ungdomar idag. Glädjen över ljusets betydelse. Adventsstjärnan, adventsbågar, bänkljuset i skolan kanske och Lucians ljus. Allt leder fram till den varma högtid som julen är. Vi ska höra en mindre kör först sjunga Mariavisa från Urshult vid krubban här i kyrkan. Och sedan ska alla 360 eleverna från Linköpings musikklasser sjunga om stjärnan som lyser så varmt och välkomnande.
Lucia-morgon här i Linköpings domkyrka är snart till ända. Tänk på att julen med klappar och glad röd tomte kom först i slutet på 1800-talet när de rika familjerna tog med sig de traditionerna hem från utlandet. Innan dess var julen en kollektiv fest med mat och dryck i centrum. Tomtarna, det var säregna väsen som vaktade lagårdar och stall och boningshus. Griniga var de och blidkades bara av grötfatet som sattes ut på julnatten för att de ens skulle stanna på gården. Det är bra många sägner och legender som har format vår adventstid, vårt Lucia-firande och vår jul. Alla har vi minnen förknippade med den här tiden. Och kanske är hemligheten bakom alla dessa traditioner att de låter ljuset skina klart över oss och lyser upp den här mörka tiden. Yeah.
Världens barn behöver hjälp på så många olika sätt. Med skolgång, sjuk- och hälsovård, mat och kläder, kärlek och att bara få vara barn. Insamlingen fortsätter. Sätt in din julgåva till Världens barn på 90-1950-6. Trevlig helg önskar Radiohjälpen. Det är den man här som har haft den här i många år. Och han har frågats hur många människor som helst vad det här är för någonting utan att få svar. Ska vi hjälpa honom? Ja, vi kan ju försöka. Kan du? Jag är sådär lite... En sak är jag säker på. Ja. Sykorg. Mormors sykorg. Ja. Är det så för dig också? Textil. Det här är textil. Ja, just det. Jag har sett sådana här i valben. Och i trä. Mm. Det är metall tror jag. Men valben är inte helt ovanligt också. Att det heter slynggaffel. Ja. Känner du igen det ordet? Ja, kanske. Det här är ett vävredskap. Okej. Okay. Du väver smala band. Vad säger du? Är vi överens? Ja, jag är inte helt överens med dig. Men någonting textilt och någonting man flätar. Ja, och jag är helt överens med dig. Om det är band eller... Ja. Men mormors sykorg, det är helt garanterat. Nej, men det heter slynggaffel. Ja, det är något textilt.